Marcus, det är grattis till den här segern. Tack, tack. Man, jag vill inte ta så stor kredit. Därför är jag så stolt att jag är tränare för de killarna här. De hade gjort en enorm bra jobb. De hade känt igen att de är stor karaktär och de har vinnarskälle. Och som jag hade sagt före match med dem, efter Osters match borta, den jag hade blivit jättestort att ge på en chans att jobba med den killen. En ny svenska nästa år, Nilos. Grattis! Tack, tack så mycket. Tack. Jesper Gustafsson, lagkapten för dagen och nu Allsvenskan nästa, faktiskt. Tack så mycket. Kan du ta oss igenom matchen idag? Vi startade offensivt. Ja, vi startade riktigt bra. Vi sa innan matchen att vi har ingen press på oss idag egentligen. Vi har en match till att göra det på om vi inte klarar det. Så gå ut och njut inför alla, vad var det, 4000 här. Ja, det var 4000 i ett år som njöt idag. Ja, alltså, kan du känna in det? Kan du ta in det? Jag har varit med och åkt ut Allsvenskan Superettan. Var nära på att åka ut ifrån ett med. Imorgon kanske. Idag ska jag fira som fan. Ja, vad händer nu? Firande? Äta lån kanske? Lite champagne i omklädningsrummet kanske. Ja, champagne är väl... Sen får det bli bash och... Ja, champagne är rätt medicin nu. Grattis till Allsvenskan. Tack så mycket. Jesper Gustafsson. Tack så mycket. Ja, då står vi här med Sparbankens VD Stefan Olsson. Du är så glad du, Stefan. Ja, du, jag är fantastiskt glad. Det här är ju en ynnest att vara med på sån här dag. Helt otroligt. Det är spännande det blir här i andra halvlek. Ja. Var du nervös? Mycket. Första var ju fantastiskt bra och andra var ju jävligt jobbigt faktiskt. Men vilken seger till sist. Helt otroligt. Huvudsponsor är ni för Mjällby AIF. Amen. Känslan nu? Ja, vi har ju varit med länge och stöttat Mjällby och de är jätteviktiga för oss att stötta. Och det här är ju precis det här vi vill som ska hända. Hörde Stefan, ni får fira lite på Sparbanken också? Vi ska fira på Sparbanken. Ja. Definitivt. Imorgon blir det fest. Ja, härligt. Ja, tack. Allsvenskan nästa. Ja. Yeah.